Tjena. Vilken skön grej. Man vänder sig om, man swaggar in. Ja, jag tror att den skulle så här, slå igen hårt. Men det gjorde inte. Vem är du? Jag heter Mörny Bergqvist. Jag är 18 år gammal och utbildar mig till lastbilsmekaniker. Ja, jag tycker vi kör igång, Merlin. Ja. Kör igång, va? This city never sleeps, so I hear the people walk by when it's late. Sirens beep to my windowsill. I can't close my eyes. Don't control what I'm into. And this tower is alive, oh. The lights are blanking me away. My hood up and lace on tight. And sea fills my mind now. Don't control what I'm into. Oh, oh, now. London calls me a stranger. Nej. Ska vi köra rest? Det är fint, fint, fint. Och så kör du resten av låten utan gitarren. Bara för att se med och utan gitarr. Fast okay, jag förstår, det är tryggt med gitarr. Du har haft den sedan du var 9. Men... Som bryggarna. This is now my home. My home. Now. Home. I'm burning on my back street. Home. Stuck his in my backseat. Oh, oh, and I'm blazing on the street now. And what I do is not up to you. And if the city never sleeps, then that makes two. Och så bla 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 bla. Kan du lägga av dig gitarrn och köra något annat? Vad sa du? Lägg ifrån dig gitarrn bara en gång på marken. Sen så kör någonting annat. Och så låtsas vi att den här börjar om den här sektionen. Okej. For all the times that you raid on my parade. And all the clubs you're getting using my name. You think you broke my heart, oh God, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't want to write a song. Cause I didn't want anyone thinking I still care, I don't. But you still hit my phone up. And baby, I've been moving home. Merlin. Yes. Du har verkligen en talang, det kan jag inte ta ifrån dig. Tack så mycket. Men du har... Du är så vansinnigt trygg med dig och ditt instrument. Och det här har sett så många gånger idol att liksom, tar man av gitarren så plötsligt så finns det. Du är ett med gitarren på något sätt. Du har väldigt, väldigt svag röst och du måste jobba mycket, mycket mer med bara din sång. Om vi skulle ta och rösta här så blir det för mig nej. Och för mig är det också ett nej. Okej. Okay. Mm. Okej. Okay. Tack, Benna. Tack, Benny. Tack, Benny.